Ja, det var ju förväntansfullt att få vara med när han var anmäld till Sala trofén. Och ovissheten var ju stor när vi får dit, för att han hade inte tävlat mot de där hästarna förut. Men Stig var väl lite optimist och ja, värmningen gick ju bra och loppet närmade sig. Och sen steg ju stämningen mer och mer under loppets gång. Han låg ju invändigt där och var han ute i start, Stig, va? Det är flera. Ja. Det var flera bra hästar med. Ja. Bland annat Sante var ju en häst i högsta klassen och det var väl många fler också, man minns inte allting, men när krutlöken hade lagt sig. Här ser vi starten, ja. Var han besvärlig från start ibland eller? Nej, det var han inte. Hade han fritt spår och någorlunda, då kunde han vara rätt så snabb. Men det var väl olika gånger vilket humör han var på också. Man ser läktarna här, det var mycket folk där runt där. Ja visst, man minns att det var en rätt stor dag på Sundbyholmstravet förr. Här har han ledningen då, och vad vi såg, vad vi kan se, så får han släppa ledningen här, och du tror att det är någon Väsbyhäst som leder? Ja, man känner igen dressen. Och sen så Väsby Sverige, men jag kommer faktiskt inte ihåg vilken. Sen ser vi här att Stig helt plötsligt hittar fritt invändigt med Emir. Ja visst, det, när man såg på stallbacken så såg man inte så där riktigt bra, men det blev ju ännu större när det visade sig att han hann dit. Kommer du ihåg vad det var för första pris? Nej, inte riktigt, nej. Det är inte så, det gjorde jag inte, men det är segern som är viktigast. Ja, man med åren som har gått så minns man inte allt sånt där, utan man minns liksom mer om hur hästen uppträdde och just att det var ju första året som Stig var riktig tränare också, så för han var ju också en rätt stor grej. Ja, det är säkert en förlering då, och då var du nöjd på stallbacken. Man får se här sedan att det var ett fint, en fin pokal också. Har du kvar den eller? Ja. Vänta, vad ser nu? Jag har ju, men undrar om det var vandringspriset. Ja, det kan vara så. Ja. Men ett stolt ögonblick och naturligtvis ett av de stora loppen Mir vann. Så att vi ska prata vidare om honom, men det här minns du med väl med mod nu. Ja, men ja. Man tar fram det där ur minnet när man liksom behöver ha lite glädje.